P.O. Hör du mig? Hör du mig? P.O. Vad ska jag kunna göra? En morgonrock med blixtlås. Det är väl A. Eller samba. Samba blir det. Samba. P.O. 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 Lägg på med glas. Lägg på med glas. Eller man skulle kunna göra en traktor med hjul av glas. Eller... Åh, jag ser! Samla alla skridskåkare i en klubb! En klubb för skridskåkare! Det är fantastiskt! Jag vet! Eller! Home sweet home! Skrik, jag är hes! Jag hoppas att P.O. har en riktigt bra ursäkt till det här. Ja, hej P.O. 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 Vad är det som har hänt? P.O. Vad håller du på med P.O.? Hallå? Det är meningslöst. Va? Vadå meningslöst? Spelar ingen roll. Vadå? Vad spelar ingen roll? Ingenting såklart. Ursäkta oss, P.O., men varför svarade inte du på anrop? Det var meningslöst. Pratar han? Han verkar ha fått en knäpp. Knäpper är en vanligt. Ursäkta, men skulle ni kunna sluta med ett banala pladder? Det är meningslöst. Du, det hade varit ganska så meningslöst för oss att stanna kvar på den där planeten också. Ja! Har du ingen ursäkt eller något att komma med? Precis! Prat. Så där får din gamla P.O. framstå som riktigt supertrevlig. Vadå? Det är väl samma P.O.? Jag vet inte riktigt vem det här är. Bla, bla, bla. Kan man inte få slippa ett pladder? Visst. Kom, vi går och byter om. Ja. Åsnan Io kan ju stanna kvar här. Ska vi leka lite minigolf? Åh, så meningslöst. Va? Vem är det som har öppnat bakluckan? Jag vet inte. Ja, men jag är helt säker på att den var stängd när vi kom hit. Ja, jag tänkte också på det. För att när vi var nere på planeten, då var de andra dörrarna öppna, men bakluckan var stängd. Ja, den flög väl upp efter uppstrålningen eller något. Kolla in den här då. Oj. Snyggt! Ja, statin alltså. Ha. Vet ni, det kanske är en riktig trummis från planeten Filione. Ja, det ser ju inte så farligt ut i alla fall. Men tänk om det är en riktig trummis som bara låtsas att vara en staty. Ja, i så fall så låtsas den verkligen bra. Ja, nu går jag och snackar med Sogin. Du har den där blicken igen. Är du lite kär i Mira, eller? Vadå? Får du på att fråga sådär hela tiden? Är du det, eller? Vadå? Nu pratar vi ju om dig. Jag tror att du är lite kär i Mira. Va? De som säger så försöker bara dölja något. Come on. Ifall du gillar Mira, varför kan inte du säga det då? Varför kan inte du säga det då? Fan, varför kan inte du säga det? Vadå? Du kan väl säga det? Ja, varför kan inte du säga det? Varför kan inte du säga det då? Ja, du kan väl säga det själv. Du kan ju inte säga det. Hej era små pluttisar.
Nu ska ni få flytta in i ert nya hem. Hallå? Hej, hej. Du ska få bo här. Så. Här ska du få bo ett litet tag. Hallå, du får bli numero dos. Välkommen, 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 välkommen. Du får heta Tigerhjärta, tror jag. Du ska få bo här. Där får du bo lite tag. Jag undrar hur länge egentligen. Ja, Eileen har ju fortfarande inte berättat för oss varför vi håller på att samla in alla de här djuren och de här växterna. Det kanske är för någon slags rymdzoo eller någonting. Ja, kolla in den här. Mossan till exempel. Kolla vad den har vuxit. Det börjar nog bli dags att ansa den lite grann. Fast i för sig. Rymdzoo, det låter väl inte riktigt troligt, va? Då skulle väl han eller hon har kunnat samla ihop alla djuren och växterna själv. Eller så kanske inte Eileen kan det. Det kanske liksom är som någon slags äcklig geléklump eller någonting som inte kan göra någonting. Alltså så var så, hur skulle han eller hon ha kunnat bygga det här skeppet i så fall? Va? Tigerhjärta, kan inte du förklara för mig varför jag skulle gå, eller vi skulle gå och hämta dig? Eller du kanske kan förklara för mig vad som ska finnas nere i den här. Va? Ska det vara någon äcklig liten orm som slimar omkring här inne? Eller ska det vara någon fisk eller något? Den är stum eller döv eller någonting, för den kan ju inte säga något. Och här inne då? Va? Vad är det som ska vara här inne? Eller vänta. Kanske är vi som är någon slags husdjur. Tänk om vi är aliens husdjur. Eller tänk om alla på jorden är någon annans husdjur. Tänk om alla människor på jorden och alla djur och alla växter och allting. Det är också någon slags zoo och det finns någon som tittar ner på det. Här känns det faktiskt som att alien tittar på oss hela tiden. Det är i och för sig ganska tryggt också, eftersom det känns som att han kan ge oss råd och så om det händer något. Nu ska vi se. Nu ska ni få komma in i er lilla hem. Oj, förlåt. Nu är det dags för mig att försöka förklara vad jag känner för Mira. Och jag har ju fått lite tips från Dennis till exempel om lappar och lägga ut där det står vad man tycker. Och det har jag gjort. Och i blommor. Jag lyckades få fram en liten bukett ur kolatomförädlaren. Och sen får Julia tipsa om med middag. Kanske kan ordna det sen. Och så var det Linus tips om att försöka få igång lite lek. Ryska posten. Där, handtag, famtag, klapp. Eller kyss. Kom igen nu, Henrik. Nu gäller det.